Hillevi Engström, biståndsminister och jämställdhetspolitisk talesperson sedan i vår. Vilka frågor engagerar dig mest i ditt arbete? När det gäller jämställdheten så handlar det om många olika delar. Det jag tycker är allra viktigast egentligen, det är kvinnors arbetsmiljö och arbetssituation. Vi vet att många yrken som kvinnor har är tuffa, sliter hårt fysiskt och psykiskt. Det är en viktig fråga. Sen handlar det om löner, att kvinnor ska ha schyssta löner och män också för den delen. Den tredje frågan som är nyckeln till att få en ökad jämställdhet, det handlar om en mer jämn föräldraförsäkring där pappor och mammor tar ut ungefär lika många dagar. Det kommer gynna framförallt barnen som får en bättre kontakt med sina pappor, men också alla pappor och alla mammor i Sverige. Då får vi kvinnor som får schyssta löner och som kan få en schysst pension så småningom när arbetslivet tar slut. Idag har du medverkat på ett seminarium just på temat jämställd arbetsmarknad. Vilka är de största utmaningarna som du ser på arbetsmarknaden? Ja, det handlar om framförallt det som vi har lyckats bra med, tycker jag. Det är att kvinnor får möjlighet att jobba och få sysselsättning. Och vi vet nu att fler kvinnor jobbar heltid. Det har ökat med 3% under alliansen. Med socialdemokratiska regeringar ökar ingenting. Vi vet att lönegapet mellan kvinnor och män, det har minskat. Och det är bra, och fler kvinnor jobbar, det är också bra. Då måste vi fortsätta med reformer. Att det ska vara lönsamt att jobba, att man ska kunna jobba ett helt arbetsliv och få en schysst arbetsmiljö. Sen att fler kvinnor har möjlighet att jobba heltid är oerhört viktigt. Och där vill jag att alla kommuner och landsting ska jobba med den frågan, så att man inom kommuner och landsting erbjuder heltid för den som vill det. Och sen tror jag också att vi måste vara tydliga med att tala om vad får det för konsekvenser när man jobbar deltid. Väldigt få familjer riktigt förstår vilka konsekvenser det får på under hela livet. Det skiljer i genomsnitt mer än 3,6 miljoner i livsinkomst mellan män och kvinnor. Och det är ju klart att det inte är rimligt.